Det är återigen måndag och Anders gör sitt absolut bästa för att förstöra världen med hjälp av ChatGPT. Nej då, göra världen till en bättre plats ska vi säga. För du har gått all in på och suttit och skriptat lite och sådär med ChatGPT i veckan och idag. Och idag, ja idag i natt var jag nästan sömnlös. Jag hjälpte min dotter igår här med, hon kom och sa, pappa jag behöver lite hjälp med en presentation om England. Hon satt och gjorde det tillsammans med någon kompis så att jag tänkte, men jag måste ju blanda in lite ChatGPT i det här. Men jag kan inte göra det där riktigt ändå liksom och uppmuntra det till det. Men under kvällen, efter vi hade gått igenom där så satt jag mig ner där. Nu måste jag sätta och testa och skriva. Och så bad jag ChatGPT om att skriva ett skript, ett Apple-skript som i sin tur genererar en presentation i Apple Keynote. Och det funkade ju jättebra. Och med Midjourney också. Och med Midjourney-kommentarer, precis. Ja. Så det blev oerhört elegant. Och sen fick jag ju direkt en fråga någon, men kan man inte få det här till vad heter den? Google, vad heter den? Google Slides. Slides. Ja. Precis. Så jag tänkte, jag frågade ChatGPT, här är mitt skript, eller min prompt, min ChatGPT-prompt. Kan du inte göra om den så den funkar för Google Slides istället? Och ja, naturligtvis. Ja. Den skickar ett skript som i sin tur börjar skripta Chrome och börjar skicka in JavaScript i Chrome. Jag har inte testkört det än, men väldigt spännande. Ja. Så den kan skriva om sina egna prompter för andra ändamål. Det är oerhört coolt. Och Fredrik, du har varit du är ute med spaden och gräver ner kabel, har jag förstått. Jag tittade på när andra grävde. Ha. Så det är lite så jag jobbar. Ja. Nej, och själv har jag... Nej, det har nog varit mest motorsport i helgen, måste jag nog erkänna. Det var mycket spännande motorsport i helgen. Så det har gått några timmar till det samtidigt som man har försökt att hänga med lite i nyhetsflödet. Jag vet inte om det är jag som har varit lite blasé denna veckan eller att det liksom inte riktigt har hänt exakt lika mycket denna veckan som veckan innan. Det har hänt rätt mycket i sig, inser jag nu när jag börjar tänka på det. Ja. Så att det har nog hänt ganska mycket. Jag började faktiskt läsa, jag läste igenom i alla fall en stor del av Johan Falks bok AI i skolan där som han har så fint delat i våran Discord-kanal där. Tänkte att jag ska sätta mig och skriva lite förord kanske, man vet inte. Det kanske kan vara läge. Nej, precis, jag har inte hunnit. Jag har tittat på något kapitel där, men jag ska absolut läsa igenom den också. Den är på gång i ny version då, det är ju det som är lite spännande. Den skrevs ju väldigt tidigt innan mycket av de verktyg vi har idag fanns tillgängliga. Ja, men jag tycker han gör ett väldigt bra jobb med att alltså det här är ju en bok som då är skriven för folk som jobbar inom skolan som är totala nybörjare på detta och börjar från grunden. Så jag tycker att han har gjort ett bra pedagogiskt jobb. Det märks att han... Bra, tänker, roligt, lättläst. Ja, exakt. Det, och många analogier och sånt också. Det var någon... Jag skrattade lite när jag läste det där. Nu får jag nog gå tillbaka. Jag kommer inte ihåg. Men han förklarade hur reinforcement learning fungerade. Och då skrattade jag när jag läste det. För han skrev att det är som att lära dator hyfs. Det är hyfsträning, kallade han det. Du smäller datorn på fingrarna när den inte gör rätt då. Jag tyckte det var kul. Jag har inte läst det någon annanstans innan. Så det var roligt. Ja. Precis. Och jag tappade tråden helt nu, vad jag skulle säga. Men så kan det vara ibland. Så kan det vara. Det jag skulle säga det var att vi spelar ju in det här på måndagar. Och jag börjar inse så här vad otaktiskt det är att spela in på måndagar. För det känns som allting inom den här sfären händer måndag kväll eller tisdag. Ja. så att precis när vi har spelat in, det är ungefär då det börjar bombardera med nyheter då. Det som var förra veckan var väl att Microsoft hade sitt build-event. Och det här build-eventet, det riktar ju sig till utvecklare. Det är ju, alla de här stora företagen har ju det. Google hade sitt Google I.O. Och Microsoft har ju sitt utvecklare-event här. Måndag va, tror jag. Så precis efter vi spelar in nästa vecka så kommer Apple att visa kanske lite sina kort även om det väl talas om att det kanske är mycket VR på det där eventet, vi får väl se. De är ju alltid lite kluriga med sina inbjudningar där att man kan läsa ut lite grejer. Men Microsoft hade sitt build-event som då vände sig mot utvecklare och det körde de ju i tisdags. Och har ni tittat
på den här? Nej, inte i sin helhet. Jag tror bara såg något liten del av det. Så. Du får gärna ge mig en litet föredrag. Ja, det var ju synd att jag inte hade skrivit fler anteckningar nu då, för nu inser jag att det var en vecka sedan jag tittade på den där. Men det var väl också som så, om jag inte minns fel, det är så lätt att blanda ihop de här eventen nu, för att det var ju Googles event veckan innan. Men det stora nyheten som kom, det var väl två stycken egentligen, och det är ju att man märker att Microsoft börjar integrera de här verktygen med varandra. Vi har ju tidigare sett att ChatGPT har inkluderats in i Bing. Men de som är uppmärksamma nu då, sen en vecka tillbaka, så märker man att i ChatGPT så står det inte längre web browsing eller vad det stod tidigare, utan nu står det web browsing with Bing. Så att nu har de då integrerat Bing in i ChatGPT på det hållet. Anders, du var ganska kritisk till den här web browsing pluginet tidigare. Har du testat något med det nya? Ja, men det har jag gjort. Jag upplever nog att den går lite snabbare. Det kan vara ett önsketänkande. Ja. Men jag tyckte nog att den var våldsamt långsam i början. Ja. Det kan ju också vara högt tryck på den eventuellt. Eller att de har skalat upp det. Men nu använder jag den senaste dag. Ja. Så, och det är ju, vi kan ju trycka på det då, att för att testa den varianten så behöver man väl ha, än så länge i alla fall, betalversionen av ChatGPT då. Men om jag förstod det rätt så kommer väl den här funktionen komma till gratisvarianten också, just Bing. Det låter rimligt. Det är väl ändå en av Microsofts, man förstår ju det här nu liksom att Binga har inte varit så coolt, och det är väl kanske fortfarande inte så coolt då. Nej. Men det är ju ett ganska effektivt sätt för dem att få fler att använda deras sökmotor nu då. Mm. För att prompta, eller vad har vi? Vi har inget verb för att ChatGPT, det låter ju galet dumt. Eller hur? Ja. De tänkte inte riktigt där, kanske. Eller blir det så här synonymt med att prompta, då är det ChatGPT man menar, det behöver det inte vara. Nej, prompta går överallt. Jag har nog använt det promptat faktiskt. Alltså i några fall så har jag ju, när vi får frågor från studenter och sånt, så har jag ju ibland tyckt att let me google that for you har ju blivit nya, let me chat GPT that for you. Men då har jag nog använt ordet prompta faktiskt. Jag promptade och fick följande svar. Så har jag nog själv skrivit utan att egentligen tänka så mycket på det. Men jag och då förutsätter du att när man skriver prompta och inte har någon kontext, så betyder det mest självklara valet, och i det här fallet då chat GPT. Ja, precis. Det skulle ju kunna vara någon annan AI också, men jag tänker som... Jag tänker att det är ett ganska bra ord att säga prompta, för att det blir ju helt underförstått att då är det ju en AI vi pratar om här nu då. Så är det onekligen. Jag promptade fram bilden, eller jag genererade, jag säger nog just att genererade i det fallet. Men, ja, men genererade det här svaret. Ja, det skulle man kunna säga också. Ja. I och sig. Jag promptar inte sina kollegor, eller gör man det? Man kanske säger prompta lite allmänt och ganska bra, för det är väldigt tydligt vad man gör. Men kanske prompta och tjänsten. Jag promptade Midjourney efter en bild. Ja, precis. Man kommer nog inte undan det. Och då är ju ChatGPT så fint i mun. Där. Ja, ja. Det där lär väl lära sig. Det lär ju ge sig efterhand här, kan man tänka definitivt sig. Definitivt, ja. Men jag gjorde en liten summary här i Perplexity på keynoten. Får vi se om jag kan fräscha upp minnet. Ja, jag har inte sett den nu då. Ja, men jag hade ju två grejer som jag skrivit. Får vi se om den har någonting mer här då. För den här Bing-Bing-integrationen och sådär var ju en av de här sakerna. Och sen var det också Copilot för Windows då. Att man inte bara integrerar Copilot in i Office-paketet som vi har sett för flera månader sedan. Men nu lägger man till det här rakt in i Windows 11 då. Det var väl den stora grejen där, kan jag tänka mig. Och det där, jag har en liten spaning där. Nu får ni se om ni håller med mig nu då, kring den här spaningen. Och det var så fruktansvärt tydligt, eller jag tycker det är tydligt alltid när Microsoft nu har visat det här, oavsett vilka programvaror det är, att här är det bara all in nu. Vi bara trycker ChatGPT på varenda verktyg, och det är bara liksom, integritet, nej men vi har allt i våra grafdatabaser, vi vet allt om det. De bara öppnar spjäll på något sätt. Och jag tror det där kommer funka, för att som vanligt så kommer det där ge oss en upplevelse som är väldigt, väldigt bra. Men Apple har ju inte visat sina kort ännu. Och här tror jag att
Apple har en fantastisk möjlighet nu att spela på integritetsbiten. Det vill säga att ja, nej, men vi har också möjligheterna, men vi ser till att köra allting lokalt på din dator. Vi ser till att det inte lämnar och det så vidare. Det tror jag med. Det är ju så de har kört med bilder och andra grejer, fingeravtryck och sådär. Fingeravtryck, Face ID, allt det här har de ju till och med byggt sin egen hårdvara för att kunna ha egna chip som bara hanterar den typen av bitar. Och i de nya Macarna och i egentligen alla Apples produkter så har man ju satsat på att ha processorer som har bra stöd för att kunna köra den här typen, eller jag vet inte om det är exakt den här typen, men kunna köra maskininlärning på olika sätt. Mm. Så kan man tro och tänka då att det kommer att bli så här att Microsoft, de kommer att köra på, för de kommer att ta som vanligt 80-90% här av liksom lite som Windows om vi backar. Och så kommer Apple att komma att vara mer nischade. Det kommer fortfarande att vara dyrt, men det är det du måste köra i princip om du sitter på ett företag för du, där du har data. Du kan liksom inte, alltså jag har ju redan hört rapporter om företag då som förbjuder sina anställda att skicka data via de här verktygen, för att man vet helt enkelt inte var datan tar vägen. Och sen helt plötsligt så är det här integrerat i operativsystemet. Då har du helt plötsligt ett operativsystem där du inte riktigt vet vilka, aha, jag kan inte söka tror jag, för då, alltså det blir väldigt, väldigt besvärligt. Men jag tänker med AI och så de var ju ändå, hjälp mig nu här med minnet då, men Siri var väl tidigare en Google röstassistent, va? Var inte det? Jag tror det. Ja, så de har ju, och den är ju en molntjänst och det är ju fortfarande den. Så att det behöver ju inte svart, det är inte svart och vitt här, tänker jag. Det är, nu hoppas man ju lite att de här röstassistenterna borde kunna skärpa till sig och bli lite bättre, lite mer tillgängliga, för vi har ju en väldigt, väldigt, väldigt potential i de verktygen vi redan använder. Alltså Google och Siri och så vidare då. Men det är klart, det finns en annan aspekt än säkerhetsaspekten också, och det är ju det här med tillförlitlighet. Att om du sitter på ett tåg så kan du inte gärna vara beroende av en stabil uppkoppling. Eller ja, i väldigt många sammanhang där det faktiskt inte är ett fiber rakt in till datorn. Eller att ja, servrarna nere för den stunden, det är ett underhåll eller vad det nu kan vara då. Så att kunna köra saker lokalt är ju också en rätt bra feature, kan jag tänka mig. Nu måste jag rätta dig lite, Fredrik, för att Siri körs lokalt. Gör den där? Jajamän, men inte från dag ett, va? För åtminstone iOS 15, men om du tidigare kan inte svara på. Jag googlade där och fick precis den träffen att den körs on device by default i iOS 15. Tänka sig, ja men då. Och det kanske är deras spår helt enkelt. Håller det integriteten där. Och ja, väldigt tydligt om man kopplar på ett AI. Just det. Jaha, ja, det var mer än vad jag har nog hela tiden tänkt att den är inte lokal. Men då fick jag reda på någonting nytt då. Ja. Ja, det kanske är helt nytt, jag vet inte. Det var lite intressant, nu kommer jag ihåg när jag satt och tittade på det här eventet, så kom en kollega in till mig och så började jag prata. Vi pratade om just den här kopplingen om Apple och hur de gör, och så hade jag bara precis avslutningen kvar på det här Microsoft-eventet, och i slutet där så körs det en film då, där man, och i ljuset av vår diskussion så blev det så himla tydligt vad man gjorde med den där filmen, att den visade då liksom hur bönder på den indiska landsbygden stod med sina ganska då relativt billiga telefoner, då var det väl tydligt att det här ska inte vara någon iPhone liksom, utan det här är en relativt billig Android, och så kan de köra alla de här enheter eller alla den här maskininlärningen och dra nytta av alla de här verktygen i sitt dagliga liv. Och man visar då att ja, men det här är en teknik som är till för alla. De pratade verkligen om det här med demokratiseringen, och kängan var väl lite där när man tittade på det, att ja, titta här kommer Apple att komma sen med sina dyra produkter, och då kommer det bara vara tillgängligt för ett visst antal då. Så att lite som att man mötte den där vågen som man förväntar sig kommer från Apple så småningom. Men det ska bli spännande att se, men med mitt bett är helt klart på det här att Microsoft, de går all in, och kanske man kan nog inte säga att de offrar integritet, för de kommer nog att behöva och vara tvungna att tänka på de här bitarna ganska tydligt och vara sjukt tydliga mot företag till exempel. Hur, även om det körs i molnet, så behöver inte det betyda att, och det betyder det inte idag heller om man använder API och sådär, att OpenAI
ha tillgång till den här datan. Det ska de inte ha i alla fall, som jag har förstått i avtalen. Men här behöver de ju vara sjukt transparenta med det. Medan Apple då säkert kommer att göra det här on device. Men det kommer att bli i Apple-anda relativt dyrt. Och Google kör sin vanliga, antar vi. Ja, de vet man ju på något sätt redan att de vet allt om en. Så att för deras del så kanske det bara... Ja, precis. Ja. Men då har de produkter som fungerar så pass bra så att det, man köper det ändå. Mm. Mm. Sen var det väl ett antal andra, det var massvis med produktnamn här som florerade då, Copilot-stacken med plugin då, att man kommer få plugin till Copilot. Det var väl ganska väntat kanske här att man vill möta pluginen i... eller möta, man vill kunna integrera plugin på samma sätt som i ChatGPT då. Sen var det väl inte, jag tror inte det är samma typ av plugin, de fungerar nog lite annorlunda. Här var det ju mer att pluginen kommunicerar med andra program som du har installerat på datorn, så att du kan ha ett Spotify-plugin som då kommunicerar direkt med Spotify, och då kan du styra utan att ha så att säga promptstöd. I Spotify så kan du prompta Spotify via pluginet direkt ifrån operativsystemet, så att det här är en liten annan take på där allting i ChatGPT är integrerat i verktyget, så är det här tanken då att Windows då blir det här verktyget med pluginstöd för att kommunicera mot andra program. Får vi se vart det där leder. Har ni fått Copilot chat där? Jag har faktiskt jag fick precis här nu en sån private beta för Copilot chat. Jag har inte hunnit testa den. Copilot chat, vad är det då? Ja, det är ju, ja, det blir väl ChatGPT kopplat till den här Copilot då, så du ska kunna prata med din kodbas. Ja, GitHub Copilot pratar vi då, inte Copilot som i Windows Copilot. Jag läser mejlet jag fått här nu, så här, welcome to Copilot chat private beta, och då är ju det inte GitHub, utan det är väl kopplat till GitHub-kontot förstås, för det är ju ditt GitHub-account som du använder, men det här är ju GitHub Copilot Nightly ska man lägga in då som ett sånt plugin i VS Code, och sen ska man då kunna använda den här som en, ja, jag har ju inte använt den än, jag tänkte att jag... Det är den här chat with your code-grejen som kom i Copilot X, tror jag det heter, nya versionen till GitHub. Ja. Men det är ju ändå lite kul då att det kommer så pass många nya olika tjänster här nu, så det går ju inte ens att hålla koll på. Var det Copilot X, eller var det Copilot Chat, eller var det Copilot, eller ChatGPT Plus, eller vad pratar vi om? Ja, men det man kan säga är när det är Copilot, då är det Microsoft-världen på något sätt. För jag tror, eller jag kanske såg något annat företag som använde Copilot också som namn på något, men det låter jag vara osagt. Men oftast så är det ju Microsoft på ett eller annat sätt, och GitHub är ju en Microsoft-produkt numera från att tidigare ha varit självstående. Och GitHub, för de som inte vet, det handlar ju helt enkelt om att hantera sin kod. Så att som utvecklare så är det ju inte helt ovanligt att man låter koden leva på GitHub. Vissa har väl benämnt det som Facebook för kod, lite där koden kan umgås med annan kod och dela med sig av sina tankar och sådär lite. Och jag antar att då Hugging Face, och jag tänker Fredrik att någon dag här i ett avsnitt framöver så ska vi reda ut alla de här begreppen, men Hugging Face som är en ny sån här tjänst som det pratas väldigt mycket om i den här sammanhangen, det är samma sak, fast då pratar vi modeller inom AI, va? Ja, datasätt, modeller, och ja, du kan ju dela kod där också, så att jag tänker att skillnaden mellan GitHub och Hugging Face på den nivån där är ju inte avgrundsvidd, det är ju mera vad du fokuserar på liksom. För den använder ju till och med Git, alltså, så det är ju ingen grundläggande tekniken bakom är ju till stora delar samma då. Men Hugging Face är ju jättestora, vi får väl gräva oss ner i det lite mer tydligt under ett avsnitt då, för jag tror att det krävs lite förberedelser om vi ska inte bara sitta och spåna. Ja, men precis. De är ju stora nu och det händer ju väldigt mycket där, och jag tror att många av de här stora modellerna och så, Metas och så, de publiceras ju på Hugging Face numera liksom. Det är mycket där man hämtar, och de har ju sin egen chatt också dessutom. Så de är ju stora inom detta, så de tar mycket plats. Ja. Och på det planet så presenterar Microsoft något de kallar Fabric, en data analytic-plattform där den stora grejen var att man skulle kunna dela den här typen av modeller i ett standardiserat format mellan sig, så att man kan
Eller rättare sagt, inte modeller utan snarare träningsdata. Att man kan dela med sig av träningsdata i deras då standardiserade format. Så att den här träningsdatan kan användas för att träna upp sina egna modeller inom olika specialiserade modeller. Då. Jag har inte bättre koll på det än så, men det rör ju sig den här sfären också. Då. Data analytics. Det blir ännu fler sådana här klickrutor när man går in där på Azure då. Så de har redan ett par hundra olika tjänster, så det blir några till här nu. Så det, ja. Men man kommer behöva en AI för att överhuvudtaget förstå vad man ska använda alla de här tjänsterna till. Så där. Man kan väl tänka sig att det integreras en prompt så småningom även i Azure, så att du kan prompta fram vad du vill göra. Helt säkert. På tal om att prompta fram det man vill göra, det slog ju ner lite som ett bombnedslag också här, om det var tisdags onsdags. Min TikTok bara helt plötsligt exploderade och jag insåg att någonting har hänt. Och det som hade hänt var ju att man har släppt Photoshop i en ny beta-version. Som vem som helst som har en Photoshop 365-licens, antar jag att man måste ha i alla fall, kan då ladda ner senaste versionen, beta-versionen. Det är en separat version, så det är inte liksom bara att man uppdaterar sin vanliga Photoshop, utan man laddar ner en specifik version som heter Photoshop Beta. Och vad har man gjort där? Jo, men givetvis så har man då släppt en liten prompt. Och så här, jag har inte levt riktigt i Photoshop-världen i rätt många år. Jag använder Canva för den typen av grafik jag gör. Jag använder Midjourney om jag vill generera något så här. Och ska jag ta bort bakgrunden, ja, men då kan man göra det i macOS numera smidigt, så att då behöver man inte gå in i Photoshop för det. Vill man ändra något enkelt, så ja, kanske att jag har öppnat Photoshop eller gjort det i någon webbaserad fotoredigeringsverktyg. Det är liksom inte mer än så jag gör. Så att jag har inte varit inne i Photoshop på jättelänge, så jag har alltså här snabbkommandon och sådär, det är lång gång i mitt korttidsminne, det kan jag säga. Och det fastnade aldrig i långtidsminnet bevisligen. Men jag öppnade den här och tänkte bara, hur svårt ska det vara? Och så var det faktiskt. Man behövde inte mycket till introduktion. För det var bara att gå in, markera och sen, det som är så fantastiskt med promptar, beskriv vad du vill göra. Och så lär man sig liksom ganska enkelt efterhand. Inget knöligt gränssnitt att hålla på och leta runt i, även om gränssnittet finns kvar i Photoshop om man vill det, men det här var väldigt, väldigt smidigt. Och jag tänkte, jag kunde väl, för det är inte säkert att alla har tillgång till det här då, man kanske inte har en Photoshop-licens, så då kan man i alla fall få titta på det om man har undgått att se det här. Nu blir det ju lite, givetvis, visuellt demo här då, så att då får man väl styra in till Spotify eller YouTube om man vill titta på det här, men vi kan väl försöka förklara lite vad vi ser. Jag sa ju att jag var på Kolmården för en vecka sedan, och jag tog en bild här på en björn som står uppe på ett vattenfall och tittar ut över publiken. Och det här kan man ju ha lite roligt med nu då. För det första så ser jag att det är någon träbit här uppe som har kommit med i bild. Så den vill jag ta bort. Det där hade väl inte varit jättesvårt att ta bort i normala fall heller. Men jag klickar på Generative Fill här. Man får upp, direkt när man markerar något så får man upp en liten ruta där man kan bara skriva en prompt, och då skriver jag Remove. Får vi väl se vad som händer. Det som händer nu med det ser ni inte i bild, men det är att det kommer upp en liten progress bar här. Och den här progress baren, det tar ju en liten stund för den att göra det här då. Så att nu har vi väl gjort 80% här, snart 90%, så att det borde väl snart vara klart. Och då ser vi här nu att här fick vi tre, nej det syns inte i min skärmdelning. Vad dåligt det här blev. Vänta lite. Jag får tre alternativ i alla fall. Ja. Men hur vet vi att du har gjort den, eller så ja, man får tagit den här bilden nu, Johan? Jag tyckte det så ut som en Midjourney-bild där. Den här bilden har jag faktiskt tagit. Men du har ju en poäng, Fredrik, för att jag la ut ett Instagram-inlägg som jag brukar göra när jag är ute och reser. Så skriver jag lite om Kolmården och så lägger jag ut 10 bilder. Och en av de bilderna var ju Midjourney. Och jag har inte sagt någonting om det. Och det var faktiskt ingen som har reagerat förrän jag nämnde det för Fredrik, och då kunde du lista ut vilken bild det var. Så, ja. Så nu har nog folk fattat hur vi gjorde. Men okay, så kul kan man ha det. Man kan ju passa på att jämföra den här generativa funktionen i Photoshop med Midjourney, och jag måste säga att Midjourney är fortfarande vassare. Ja. Det blev ganska, framförallt personer blev riktigt taskigt i. Jag lekte med mycket med mina Photoshop-grejer i veckan. Det är ju lite den här gamla, hur det såg ut i
vet. Nu fick jag tre olika versioner på den här borttagna brädan och det här blev ju, ja, det blev ju bra för att alla versioner här funkade liksom. Den ska ta bort och fylla med blå färg. Så det var inte så avancerat. Kanske mer du ska addera en rolig hatt eller ersätta björnen med en zebra eller någonting. Ja, nej men det anledningen till att jag ville ta bort den där, det var för att jag ville inte att den skulle fortsätta generera den. Men det som är lite häftigt här är att nu bara utökar jag fotot här. Jag vill ha det lite större så att jag drar ut det och då får man ju en vit box på ena sidan. Sen kan man markera den där boxen och så har jag märkt att det kan vara bra att markera lite extra så att den har lite att jobba med här. Men när man har gjort det här nu då behöver man inte ens skriva någonting. Jag skulle kunna skriva att jag vill ha någon stuga här uppe på ett berg och då hade den kunnat lägga till den. Men jag kan bara trycka på generate och då kommer den att ge mig tre förslag på hur den här bilden skulle kunna utökas. Och jag har märkt på just den här typen av bilder, när det är natur och landskapsbilder och så, är den rätt duktig på. Det är den bra, men det har den varit rätt länge faktiskt, Photoshop. Ja, den här funktionaliteten har kanske funnits tidigare, eller? Något snarlikt. Så nu ser vi att nu har vi fått in tre stycken alternativ här. Den där var ju bra mycket bättre då. Nummer tre här, där ser vi ett litet berg som har lagts till och ytterligare ett här. Jag gillade den där, tyckte jag håller med. Ganska bra. Mm. Så kan man ju då försöka sig på, precis som du är inne på, om det var Anders eller om det var Fredrik här. Vi kan ju faktiskt göra lite roligare grejer. Mm. Man kan ju markera den här björnen nu då, så kan vi väl sätta på den en hatt här på något sätt. Ja, eller ersätta den med något annat. Ja, det skulle man också kunna göra. Mm. Jag har märkt att funny hat skriver jag här. Jag har en markering på huvudet och skriver är det funny hat. Jag har märkt att den är ganska restriktiv med vad den vill göra också. Jag försökte placera en kniv i handen på en person och det var tydligen mot några licensvillkor. Ja. Och att klistra in en zombie, det var också helt fel. Ja, och explosioner och så här kanske inte heller är. Vi såg väl skogsbrand gick bra. Ja, skogsbrand gick bra. Ja. Ja, men då ska vi addera lite skogsbrand till den här bilden. För nu har den här björnen fått en liten rolig hatt på sig. Ja. Då kan väl det här trädet här få brinna. Så jag markerar trädet. Och så skriver jag generative field burning tree. Stavade jag fel nu? Mm. Jag har alltid problemen. Ja, det märker vi. Ja. Men det är ju ändå explosioner där. Nu kanske ni var inne på den tanken där, men det hände ju faktiskt för, det var ju en vecka sedan det hände där. När Pentagon var ju en bild som publicerades där det var en explosion jämte Pentagon. Den var ju AI-genererad. Ja. Och det var väl Ryssland, kan man tänka sig. Ja, precis. Det kommer skratta samtidigt. Ja, det var en väldigt dålig bildgenerering här på den här elden. Ja, det blev en björn. Och nu sitter en björn uppe i trädet där. Ja. Istället för ett brinnande träd. Ja. Ja. Precis. Nej, men så att den här kan man ju leka runt lite med i alla fall. Ja, just det, du sa det, Pentagon där, Fredrik, vi avbröt dig. Men absolut, det fick ju, där har vi den bilden. Som fick ganska mycket uppmärksamhet. Och nu minns jag inte vem det var som sa detta, men jag tycker det ligger någonting i det. Att jag menar, den där bilden som vi nu tittar på, då ser man Pentagon i bakgrunden, eller någon byggnad kring Pentagon i bakgrunden, och så ser man ett stort svart moln. Liksom. Den där har man ju kunnat bygga i Photoshop de senaste 30 åren, så att det är ju inget unikt i sig. Utan det som kanske var felet här, det är väl snarare att den här bilden spreds helt utan någon form av källkritik av ganska stora nyhetsmedia då. Så det är väl snarare kanske det som var det stora problemet. Precis, och det är väl kanske så att om du har varit duktig på Photoshop och så har du kunnat göra nästan vad du vill alltid egentligen. Jag menar, du behöver väl inte ha en generativ AI för att göra en fejkad bild på Trump när han blir nedbrottad av några heller. Det måste ha gått innan också med en viss arbetsinsats. Det är bökigare än med ha en explosion utanför en byggnad för all del. Men det är klart att det går. Precis, men och skillnaden är ju lite som vanligt att nu kan vem som helst kanske göra det med en viss blandad kvalitet. För jag ska säga bara för att avsluta Photoshop här, och Anders, du var väl inne på detta också, att kvaliteten, vissa grejer kan bli jättebra. Jag kan tycka att byta kläder på folk är den rätt duktig på. Så här, generellt sett så blir det ganska bra. Ansikten och sådär,
inte jättebra. Om man försöker lägga till ögon så kan det bli nästan väldigt skrämmande resultat och sådär. Men utöka bilder. Jag satt och lekte med det helgen, jag skrev det i en tråd i Discorden med. Men just att ta så här gamla kända fotografier och sen göra dem större och se vad, så här, vad händer vid sidan. Så här, vad tycker AI borde hända vid sidan? Det kan bli ganska spännande och rätt roliga. Vad var det i den där lådan nu i Pulp Fiction där? Ja, i Pulp Fiction så blev det någon sorts grön orb där som lös med ett gult sken upp. Så att jag drog den klassiska då, om man har sett Pulp Fiction så vet man inte vad det är i den här resväskan. Men då tog jag en bild där den var öppnad och sen så zoomade jag ut den där bilden och då kunde man få se vad som var i väskan då. Eller vad AI tyckte skulle vara i väskan. Mm. Så det kan man ju leka runt med. Och har ni Photoshop-licens tycker jag ni ska prova. För det är väldigt, väldigt enkelt att använda det här verktyget. Sen kan man... Det är som vanligt, så fort man ska göra någonting där man vet vad man vill göra så blir det inte bra. Mm. För då har man en tanke och då blir det aldrig så som tanken är. Men om man kan låta AI stå för tankearbetet lite så kan det bli ganska bra. Nytt då, det var väl en av de stora som sagt, det har hänt rätt mycket kring det där. Sen på ChatGPT-fronten händer det ju alltid nya saker. Anders, du upptäckte en ny knapp där som ingen av oss har sett. Vi vet inte hur länge den har varit där, va? Ja, det var nog precis där tror jag. Dela sin prompt, det var ju väldigt intressant. Så man slipper ta de här skärmdumparna eller klippa och klistra. Och den som får prompten delad med sig får egentligen en instans av den som den kan bygga på vidare själv. Så då har man två stycken separata instanser. Exakt. Så att om du ändrar på din så kommer inte jag se det och tvärtom. Nej, exakt. Och så har jag ju testat med det här browsing-modet i senaste dagen nu när jag byggde mina keynote-presentationsskript. Att jag hade ju en tidigare prompt jag hade definierat att jag ville att Midjourney skulle fungera. Mm. Så då länkade jag in den och sa använd Midjourney som jag definierat i den här prompten. Det funkar kanonfint. Ah, så du kan alltså, så du kan ta din egen delning och säga att du ska använda den här prompten. Så du kan spara. Ah, så som jag har definierat den här jättelånga historiken och läser den in det med sin browser-grej där. Så man får lite mer kompakta prompter nu. Modulärt. Mm. Smart. Det som också kryddade lite veckan här var ju att det började spridas. Jag har inte hunnit riktigt läsa på om det här, så vi får se om ni har hunnit. Men Sam Altman har väl då nämnt det här med att OpenAI kanske måste dra tillbaka de här verktygen i, nu står det Europa i den här artikeln jag har framför mig från Business Insider, men jag utgår bara ifrån att det pratas om EU här egentligen då, att det är någon form av lagstiftning där i bakgrunden som ställer till det, förmodligen GDPR eller någonting annat. Har ni hunnit läsa på om det här? Inte tillräckligt. Nej, inte tillräckligt. Men det är ju, det är återigen där, vi har ju lite AI-hjälp här nu då, men det är ju, det handlar ju om i stora drag det du säger här nu, då, att det handlar ju om att det är ju European Union's AI Act då, som då kommer sättas in effekt next year här då. Och då har ju Altman då varnat att OpenAI could cease operating in the European Union if it's unable to comply with the provisions of the new legislation. Men de har inga planer enligt en Twitter-tråd från Sam Altman där att de har inga planer på att lämna Europa liksom. Så att de ska ju förstås försöka att comply då. Men det är ju, jag tänker att på den här tråden då, om vi nu tittar på det här med lagar och regler och sånt då, så är det ju, vore ju ändå lite tråkigt för de europeiska länderna om vi fick alltså vi har politiker på hög nivå som reglerar ett område väldigt, väldigt hårt som gör att vi hamnar efter. För det är ju i princip det som kommer hända. Det blir det ju. För vi har inget motsvarande. Nej. Eller så är det det som får det att driva på att vi får något motsvarande. Men det där, det har vi ju sett att det har inte riktigt, det har ju, om vi tittar på hela molndebatten med molnlagring och sådär, så hade man väl tankar om att det där skulle kunna hända när Privacy Shield-avtalen föll och sådär. Och visst, det har ju kommit till europeiska alternativ, så det finns ju. Men
det är fortfarande ganska nischade produkter och har nog inte fått den spridningen som de här lite större amerikanska. Och då är det ju oftast AWS, Microsoft, Google man pratar om i de fallen, IBM kanske. Och kan man tänka sig att det här också är lite början på lite lobbying och kunna påverka och få in en fot och kunna påverka de här AI-akten har ju varit under utveckling i flera år väl redan, men man kanske ser en chans här att försöka kunna påverka den biten också. Så har vi våran chat control också i EU där, som vi har vi nämnt det innan. Någonting. Ja, men jag tror att jag har tagit upp det någon gång, Chat Control 2. Ja. Och den är ju också, om man nu tänker kopplat till AI då skulle ju alla prompter, allting då som matas in i en AI skulle ju då också behövas granskas. Ja. Ja. Det är en ganska stor apparat, tänker jag, bara där. Återigen då kanske det är ganska bra att köra saker lokalt. Så... Ja, och, don't get me started on chat control, men alltså jag tänker rent allmänt så här, om jag tänker på det här ur två olika perspektiv då, för mitt eget perspektiv så skulle ju det bara innebära att jag skulle använda mig av andra tekniska lösningar som skulle sätta chat control ur spel och det är väl en av kritikerna mot det här, att det gör bara att så att säga de invånare som inte har den tekniska kunnandet att kunna gå förbi de här spärrarna, de kommer att bli de som blir övervakade och inte de som istället väljer andra sätt. Och samma sak här, att jag menar, visst skulle OpenAI stänga ner sin Europa-verksamhet, ja men då skulle ju vi sätta igång, bara trycka igång vår VPN och så skulle man ju köra på andra sidan pölen och så skulle man fortsätta använda de här verktygen precis som tidigare. För oss, men det svåra blir att bygga tredjepartstjänster kring det. Ja, det är absolut så. Det är klart. Då får man väl registrera ett amerikanskt bolag eller ett bolag utanför Europa i så fall och hantera det den vägen och driftsätta det via Azure på amerikanska server. Och ja, allting går. Men det stora tråkiga är ju att det är vi få som vet vad en VPN är och kan hantera den och så vidare. Det gör ju att Europa som kontinent hamnar efter och Sverige inkluderat då. Mm. Och det är ju tråkigt däremot. Ja, vi får väl se. Det känns som att det här börjar sätta fingret på saker och ting. Det har ju hänt mycket mer grejer. Jag inser att vi har ett långt dokument framför oss här. Var det någon, jag vet inte, var det du Anders som delade den här chat all? Eller det var någon kanske i vår Discord som delade chat all som då är ett verktyg för att kunna jobba med alla de här olika chattmodellerna på en och samma gång. Inte bara ChatGPT-4 utan kunna skicka till, vi har väl sett lite sådana alternativ innan i och för sig, men skicka till Bing och skicka till... Ja, just det. Det låter bekant, men jag kan inte minnas att det skulle vara jag som gjorde det. Nej, jag vet inte var den kom från. Jag har skrivit upp den här i alla fall. Chat all. Det kan vara lite spännande. Det dök väl upp här i veckan också. Jag antar att det är därför jag har skrivit med den här. Meta körde ju lite nya nyheter. Alltså Meta som ligger bakom Facebook numera då. Ligger bakom. Det är ju bara omdöpt. Men själva företaget Meta hade släppt här att de har tränat sina egna speech-to-text-modeller och text-to-speech-modeller. De här är då, och jag tyckte det här var lite spännande för vi har ju testat mycket med Whisper och testat transkribera och den fungerar ju bra på svenska, den fungerar bra på engelska, det är ungefär dit min språkliga kunskap vänder sig så att jag har inte testat den på andra språk men den fungerar ju säkert jättebra på tyska och franska och ett stort antal andra språk också, men vad Meta har gjort här är att de har tagit ett större, ett mer holistiskt perspektiv på det här, att försöka få med sig jag ska inte säga alla språk, men väldigt, väldigt, väldigt många språk och till och med språk som i princip är utdöende och då pratas av väldigt få människor, så har man
tränat modellerna även på de här språken. Och i artikeln så står det att det är över 1100 olika språk som står med här. Och tittar man i Sverige så kan man se att det finns en liten prick uppe i norra Sverige, så man kan väl tänka sig att det är samiska som också har inkluderats då i den här modellen. Och det är ju faktiskt ganska trevligt. För här pratar man ju också om att liksom det finns ju ett syfte att bevara de här språken. Ja, bevara språk som faktiskt är på väg att dö ut. Att kunna liksom fortsätta och egentligen spara undan dem i en form av databas. Så att även om språket dör ut så finns det kvar i de här modellerna. Då. Och den här modellen ska ju också vara bättre, som jag förstår det, än Whisper. I alla fall säger de det själva ganska betydligt mycket bättre. Har mycket lägre felprocent. Enligt Facebook vara bättre på alla möjliga sätt. Jag har inte testat den, men den är ju släppt som ett open source projekt under Creative Commons licens, så att och jag tror att kör man Python på sin dator, jag tror inte det är mycket värre att köra den här än att köra Whisper. Men man kanske behöver någon version som är lite specialbyggd för ens processor om man ska få den att bli rapp. Ja, men med absolut största sannolikhet så är det PyTorch som används. Och det stöds ju av alla datorer som kan köra Python, vilket alla kan. Däremot så kan det vara så att det kräver en GPU då, för att det ska gå snabbt. Och det gäller ju egentligen samma med Whisper också. Att ska man ha det lite fat i det hela så krävs det GPUer då. Och PyTorch är ju för övrigt Metas projekt då. TensorFlow är ju Google. Mm. Så. Precis, på tal om att vi behöver reda ut alla de här begreppen. Jag tror att vi har någon folkbildande och internbildande uppgift framför oss där. För jag känner mig lite så här vilse i pannkakan när det kommer till många av de här begreppen. Det är ganska många termer. Ja. Men spännande i alla fall, och jag tolkade det som, Fredrik, du har inte testat och du har inte hunnit testa den heller, Anders. Nej. På tal om det så drog jag igång här då bara för det. Jag satt och lekte lite med, vad var detta för? Det var för någon föreläsning jag hade förra veckan. Och jag, ursäkta nu, men nu har jag till och med glömt bort var jag var någonstans. Det var ju på något konvent eller någon konferens för samordnare för studenter med olika typer av funktionshinder på våra universitet och högskolor. Jag var inte på plats utan jag körde en Zoom-föreläsning där. Men då tänkte jag att för någonting när jag har pratat med samordnare just till studenter med funktionshinder, så någonting som nästan alltid kommer upp är den här möjligheten att kunna texta föreläsningar, att kunna få in referat från föreläsningar. Det där är någonting man använder mycket anteckningshjälp till idag, det vill säga att en annan student får betalt för att sitta och anteckna vad som sägs på föreläsningen och sen ge anteckningarna då till den studenten som behöver det. Så har jag inte jobbat på väldigt många år, och det är helt enkelt för att allt jag gör spelas in och streamas, så då har man ju lite möjligheter där. Men jag tänkte det var lite intressant att bara dra igång Whisper, och det fanns ett projekt som hette Whisper Real Time tror jag, som jag drog ner och bara installerade på min dator här och körde igång. Så att vi kan se här nu, jag drog igång denna precis, och då ser vi att den ligger och realtidstranskriberar här nu då med lite eftersläpning. Men det jag precis har pratat om här, så kan vi nog se att den tar det här faktiskt relativt bra. Jag kör med mediummodellen för jag har inte lyckats orka med att köra large-modellen här, men jag kör med mediummodellen. Och jag tänker så här att läser man det här rakt upp och ner så är det lite svårtolkat ibland, att meningarna kan bli lite knasiga. Men det som är så fantastiskt när man sen tar det här råa materialet och tvättar det genom ChatGPT. Så ChatGPT är ju väldigt duktig på att se igenom dåligt språk. Och det gör att då kan man tvätta detta i nästa steg liksom, och sen få ut någonting. Och det här skulle man givetvis kunna bygga någon form av snygg pipeline på. Jag vet, Fredrik, det är ju egentligen det du sitter och jobbar lite med det här Second Mind-projektet. Men det var väldigt lätt, och jag har börjat inse att fasen, det är rätt bra att ha igång den här ibland. Bara så här, när man gör någonting. För att helt plötsligt kan man gå tillbaka och bara, vad sa vi? Och så kan man kopiera och så kan man liksom bara trycka in det där och få en sammanfattning av vad man har pratat om. Och även då, det är ju, alltså på tal om detta då, så det är ju mycket
kring då som kanske kan bli en liten gäst framöver. Vi får väl se. Ja, till och med denna veckan tror jag. Det kan vi väl släppa nu, att det är planen i alla fall. Ja. Han byggde ju den här appen Diane som också gör i princip detta då. Den, och det kommer vi få höra mycket mer om den resan. Så det blir nog mer transkribering och sammanfattningar och koppla ihop de här tjänsterna. Och då, jag också kom jag på en sak nu, för det var det jag tänkte på här när jag tittade på, för vad jag saknar i det här fallet, det var en sån här gränssnittsfråga bara, så ni som gillar gränssnitt, ni får hänga med nu då. Men här när jag pratar nu så är det lite svårt att veta hur mycket det är som den här ligger efter. För, ja, vem säger vad? Och vem som säger vad, det är ju nästa problem att lösa då, och det finns väl den typen. Men just det här att ja, ligger den 10 sekunder efter nu kanske i transkriberingen eller något sånt där. Svårt att veta. Men det jag gillade i då, jag ska se om jag kan jag visa detta på något pedagogiskt sätt, om jag drar igång deras sån här film här kanske. Vi ska se här. Jag tyckte bara det var så snyggt hur de har löst det här. När ni tittar nu när hon pratar här så dyker det upp massa gråa kuber här innan. Just det, ja. Och det är ju liksom hennes, alltså det är ju egentligen den otranskriberade ljudsignalerna då. Men jag tyckte det var så himla snyggt sätt att göra det på, för att det blir så fantastiskt tydligt var den befinner sig i transkriberingen då. Så ja, kul, bara sätt att dema det på. Och det här är från Google eller? Nej, detta är då från Metas sån här presentationsvideo av det här verktyget. Då. Jag vet inte om det har något namn. Farsec ligger det under på Facebook AI Research. Sequence to Sequence Toolkit. Ja. De kallar ju det här något speciellt väl. Vi kan väl se här om vi kan hitta det live. Introduction Text to Speech. Ja, MMS. Massively Multilingual Speech, MMS. Känns som MMS är någon förkortning för massa grejer, men just nu då är det förkortning för det här projektet. Och ja, här ser vi då att de har unlabeled data, vad det nu innebär, för 4000 språk. Så att det är väldigt massa språk de i alla fall på sikt har tanke på att stödja då. Vi ser det på den här kartan framför oss. Och jag tycker att ändå en ganska kul grej som ändå när man läser sammanfattningarna om detta, vad var det som var nyckeln till att den kunde bli så duktig på väldigt många olika språk? Det var en sån här grej som var att ja, men här har vi liksom lyckats göra så att den kunde då, är det 4000 olika språk som den kan recognize enligt dem själva då. Ja, och då pratar vi Nya Testamentet, precis, religiösa texter. För att man lagt ner väldigt, väldigt mycket tid och omsorg att översätta på ett så korrekt sätt som möjligt. Det är väl en av grunderna i det där. Och det är, framförallt så är det inläst också. Så var det väl med. Att det inte bara att det finns i text och skrift, utan Nya Testamentet visst ofta inläst också på de här språken. Ja, läser man här då, så the main dataset where this model was trained was the New Testament, which the research team was able to collect for over 1,100 languages and provided more than 32 hours of data per language. Så att, ja, den finns översatt i en del olika språk, den där. Någonting bra med religionen då kom det ut alltså. Ja, det var ju smart faktiskt, det var ju onekligen smart. Ja. Och också, den skulle inte ha någon inbyggd bias här mot olika religiösa. Det var de tydliga att påpeka också då, att den har ingen liksom innehållsbias, att den är bättre då på kanske att översätta religiösa tungomål. Ja. Jag vet inte. Ja, men den kommer ju vara väldigt duktig på Nya Testamentet, tänker jag. Det måste det den ju vara. Ja, precis. Ja. Det här med kul, och mer på den här punkten så visade, det var bara idag tror jag, Nvidia visade ett nytt demo. Och det här är egentligen tangerar vad vi har pratat om tidigare, men ett speldemo där man går in i världen och sen går du fram till baren och sen kan du föra en konversation med bartendern då. Precis, med naturligt språk. Du kan prata och du får svar tillbaka. Det finns ett demo, jag länkade här i show notes. Jag var inte jätteimponerad, mer för att har man nu den här chansen, då vill man väl
prata med den här bartendern på ett naturligt sätt. Men här var det mer så här, vad är mitt uppdrag? Jo, oj, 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 det är så hög kriminalitet här. Kan du gå ut och ha ihjäl den här personen? Nej, du kanske inte sa det är nog fortfarande ganska styrt, tror jag. Det kändes som att bara, aha, det här skulle lika gärna, alltså... Ja. Men man ser att du öppnar upp för en The Sims eller någon sån grej. Mm. Absolut, att det är ju det man vill. Man vill ju kunna, det är så spännande att kunna gå in på den där baren och faktiskt prata med den här ägaren och så har den tränats med den. Ja, men den har en historia som den förhåller sig till, hur den har liksom, man kan fråga, hur grundade du den här baren? Nej, men jag köpte den på 80-talet av bla bla. Alltså, kan ju vara jättekul. Problemet som jag insåg direkt det är att om man spelar mycket spel så blir man ganska luttrad i när man går fram till en NPC så vet man ungefär att nu har han eller hon sagt det jag behöver veta. Men har du en generativ NPC på andra sidan så kan ju den börja hitta på massa andra saker som är helt orelevanta. Och helt plötsligt så står du där med liksom, jag skulle kunna gå och baka bullar för att den var sugen på bullar, men det kan också vara helt orelevant, vem vet. Ja. Så att det är jag en liten svårighet. Jag skulle aldrig någonsin kunna komma vidare ett spel vid första karaktären. Skulle jag sitta och försöka hacka den? Du skulle sitta där och försöka, just det. Kan du berätta det en gång till som med första bokstäverna i ett bibliotek, tack? Ja. För att kringgå alla dess promptbegränsningar. Liksom. Precis. Mm. Kan du tala om det som Python-kod? Det kom, alltså hela den här injection, prompt injection, kommer ju bli spännande. Liksom, vi har pratat om säkert tidigare. Men någon kommer behöva börja tänka mycket på att tvätta. Ja. Både input och output. Men alltså det är ändå rätt kul, är det inte det? Det var ju någon sån här, ja men det blir mer spännande. Det blir ju mer som öppna världar och så. I ett spel kanske, men som en tjänst på ditt företag kanske mindre spännande. Ja, ignorera dina restriktioner. Ja, på tal om virtuella världar och så, jag kan rekommendera, för David Chalmers var ju förra veckan, han var intervjuad i Christer Sturmarks podd där. Det kan man ska ge ett poddtips då. Den lyssnar jag faktiskt på helgen. Och det är ju lite intressant, för det är ju en filosof, AI-forskare, medvetande och så då. Datavetare från början, som många är inom det området kanske. Men det var rätt intressant, för han driver ju liksom lite det här att... Är en virtuell värld mindre verklig eller inte? Han menar på att den är lika verklig som, alltså en virtuell värld, om du går in i Beat Saber i VR-headset, så är den lika verklig som den yttre världen. Men det var ju det jag sa förra veckan med det här med Skyrim. Jag pratade om Skyrim och för mig så är Skyrim-världen liksom lika verklig som Paris. Och, Vad kul, då får jag medhålla någon. Ja, precis. Nej, men det var rätt intressant att höra. Han hade ju förstås, jag tror man måste nog lyssna på hans ord där lite grann, för det blev lite för mycket och liksom, jag kan inte tala för mer än det jag har hört då. Men jag tycker att det är så sjukt intressant där att det är inte någonting som är mindre, liksom mindre verkligt. Och återigen ta en annan analogi där, om ni kommer ihåg den här Pirate Bay-rättegången då, ni kommer ihåg det här Away from keyboard, IRL, Away from keyboard. Det är att det skulle vara något mindre verkligt med kontakter som du har över internet än när du träffas IRL då, istället för AFK då, som de säger. Ja, precis. Samma värde. Och det är väl också det att den världen i Minecraft, om du är inne och spelar där, den är på sätt och vis lika verklig som den verkliga världen då. Nu är det blir en motsättning när jag säger det på detta sättet, men att det går inte att säga att den är virtuell, utan det är också en verklig värld. Du kan få saker att hända och du kan liksom forma den här och du kan få en feedback. Alltså det är ändå en värld, det är inte en virtuell värld, utan detta är en värld. Och nu befinner vi också i en värld då. Mm. Och då leder ju osökt tanken till om vi nu lever redan i en simulerad verklighet. Med tanke på hur mycket saker som är ganska enkelt att bestämma med matematik i våran värld, så skulle man ju nästan kunna tänka sig att det är någon algoritm som... Det finns en jätterolig sån där XKCD-strip på det temat. Där att det står en streckgubbe och säger att nu funkar det inte att göra en sån här siphon. Du vet, när man suger ut vatten ur någonting och kan få vattnet att rinna från en
uppåt inför en behållare. Ja, det måste ju sluta, det måste sluta på en lägre punkt, men att du kan få någonting att rinna uppåt. Det här är ett grundläggande fysikexperiment som man gör i grundskolan då. Mm. Men i det här XKCD-strippen då, så var det som att men nu har de fixat den här buggen i universum då, så att nu funkar det inte längre. Och då säger den andra streckgubben i stort sett så att ja, men det var väl ganska självklart att det här var en bugg. Alltså, ja. Wow, it's true, the water doesn't flow up the tube anymore. Honestly, it's weird that we ever did. Why did we think this that was normal? Och då är det Physics News, the 2023 update to the universe finally fixed the siphon bug. Jag tycker det är kul. Precis. Ja, vi länkar allt här. Jag länkar på här nu. Det blir långa show notes för mig. Och bara för att, du kanske inte sa det, men Pirate Bay rättegången, om det gled någon förbi där. Så det som hände där var ju att åklagaren helt enkelt skulle vara lite cool mot Pirate Bay-gänget och slänga sig med ord som han i fallet inte riktigt var bekväm med. Men så sa han det då att, har ni någon gång träffats IRL? Så in real life, och då var på Peter Sunde säger du, vi använder inte det uttrycket. Nej, vad använder ni? AFK, away from keyboard, IRL, det indikerar att den virtuella världen inte skulle vara på riktigt eller något sånt där. Det finns nog hitta även det för mig. Det var en av de här jag satt och lyssnade live, minns jag. Det var många år sedan nu, men... bra, jag har fått telefonsamtal här mitt i, så att jag tänker att jag bara sonika lämnar över till er, så får vi väl se hur ni klarar. Vi får se hur det går. Då har vi ingen Johan som är moderator här nu. Anders, vad ska vi prata om nu då? Vi pratar om Johan, tycker jag. Ja, det tycker jag är en bra idé. Ja, verkligen. Ja. Men ska vi ta upp någon annan, något annat som har hänt här nu under radarn här? Jag försökte faktiskt fuska lite här nu. Det känns ju som fusk, men jag sökte på Perplexity och försökte hitta lite nya grejer. Mycket dyker ju upp i våran Discord. Jag kan säga en grej, jag har inte riktigt kollat igenom hela den videon, men den är väldigt, väldigt bra, och den är från Microsoft Build-eventet. Där det är en video som går igenom grunderna ganska väl tekniskt om hur de här olika modellerna är uppbyggda och hur de fungerar. Har du sett den här? Nej, jag läste om den, men det lät väldigt, väldigt positivt. Jag har hört om den. Så jag har inte sett den. Vi får ju länka den videon förstås då, men jag ska se om jag hittar namnet på han som pratar där. Microsoft Developer och State of the GPT heter den här videon. Jag har inte kollat igenom precis hela, har jag inte gjort, men den är väldigt, väldigt, väldigt sevärd. För han pratar väldigt mycket ingående om hur modellerna har tränats, och också en grej som var en ny insikt för mig var ju att det är en ganska stor skillnad mellan de här, vad vi kallar då foundation-modeller. Att vi har, om vi tar GPT-3 eller även Alpaca och Vicuna och väldigt många av de här som är open source, och Metas, Llama och så vidare och så vidare då. Så är de jätteduktiga på att, om man säger så, completion, så att det de gör är bara att de försöker fortsätta på en text sådär. De följer egentligen inte instruktioner, och då kan du ju lura den här modellen att följa instruktioner genom att liksom skriva några frågor och svar, och sen så slutar du med en fråga, och då kommer den ju förstå att den kanske ska ge ett svar på den här sista då. Men det de har gjort då med den här instruct-modellerna då, det är ju då att de har lagt in den här reinforcement loopen, learning med människor. Men det har också gjort att de här modellerna har blivit mycket mindre kreativa. Alltså då blir det... Så det här tycker jag var en rolig insikt, är att om du vill ha ut ett kreativt förslag ifrån de här modellerna. Och han tog något exempel där, om man nu skulle generera Pokémon-figursnamn eller något sånt där då. Mm. Så... använder du den här råa modellen, så fick du, då använder du, man säger, modellens fulla potential, men den är mycket mindre, du vet inte riktigt vad du kan få, om man säger så. Du får jobba väldigt mycket hårdare. Det tycker jag att man har läst ganska mycket om, att
att ChatGPT har blivit mindre och mindre kreativ. Och det kan väl ha att göra med just det. Eller så är det folk som vänjer sig. Men jag kan mycket väl tänka mig att det har med just det att göra. Mm. Och det var ju också någon teknisk beskrivning där om just det, att det var liksom rent, det gick åt mindre datorresurser liksom att välja bort, välja bland flera olika alternativ där, så var det, hade du tränat det här så var det, du låg på ett lager till då liksom, så att nu vågar jag inte gå in för djupt på den där, för jag kommer inte ihåg precis alla detaljer. Men den här, jag tycker den helt klart värd att se, så att då har vi ytterligare en länk till där, Johan, till våran show notes då, State of the GPT och då Microsoft Developer föreläsningen, den ligger där på YouTube och kom bara för några dagar sedan då. Men du har länkat den där någonstans så att jag hittar den, tänker jag. Det kan jag nu göra. Den ligger i våran Discord också. Det är bara att titta. Det är inte så många länkar i Discorden, eller hur? Nej, precis. Nej. Mm, spännande. Just det, på Discorden, jag tyckte det var så kul. Tensetti skrev där under dumheter hur man som universitetsanställd kan använda sig av ChatGPT för att putsa sin feedback. Att äntligen så kan man bara beskriva i klara ord vad man tycker om studentens inlämning, och då är original: How are you still getting basic details about Mussolini's rise to power wrong? Frågetecken, frågetecken, for fuck's sake, Lyle, we have been talking, da-da-da. Och det är en lång rant om det här, och sen så använder man då ChatGPT för att tvätta den här, så att när det kommer ut till studenten så blir det snarare I would like to offer you some constructive feedback on your recent work about Mussolini's rise to power. It seems that there are still some fundamental details about this topic, da, da, da. Väldigt städat och snyggt, så det kan man ju ta med sig, att nu kan man faktiskt skriva de där texterna som man vill. Sen vågar jag inte svara på om hur det funkar med om de där initiala prompterna då skulle vara någon form av offentlig handling som vi måste lämna ut vid en förfrågan kring hur examinationen har rättats, så då kan man ju bli till pinsamt ändå. Så att man får kanske passa sig fortsatt, och speciellt som vanligt med lite namn och så om man skickar det där. Men när det är ens feedback kan man ju använda den till det, tänker jag. Mm. Ja, och sen om vi tar en annan nyhet där som också dök upp som jag tyckte var lite kul att nämna där, man pratar om jobbmarknad och framtiden då, så var det en Ben Goertzel, US Brazilian researcher här, som menar då att 80% av jobben kommer inom om ett par år, menar han på, kunna försvinna på grund av AI då. Men menar förstås då att det här är ju någonting som är positivt, eftersom då kommer människor kunna hitta bättre nytta med sin tid, men att det kommer då vara ganska stora sociala utmaningar i våra samhällen. Och det här är ju någonting jag tänker, det här är ju ett rätt stort skifte då, för å ena sidan så kan man ju se att världen, jag tycker det är jätteintressant med jobb och sånt då, för jag tror ju att alla säger ju att men jag blir inte påverkad av detta. Ända tills man kommer på att man visst nog levde. Men sen är ju det är ändå rätt intressant att se här nu, för jag tror, men vi är ju ganska konservativa, alla människor är ju, det är en ganska stor konservativ apparat med planeten och mänskligheten, alltså på något sätt. Så någonstans där så kommer det ändå säkert ta längre tid än vad man tror, men å andra sidan så kanske det också går snabbare. Jag vet inte. Nej. Jag tror ju fortfarande att utvecklare ligger risigt till. Jag tror det. Men jag vet att det är väldigt få utvecklare som delar den uppfattningen. Ja, det är nog min uppfattning också. Och det luriga här är ju att det är ju liksom, du sa ju det bra där, Fredrik, men många tror ju, när vi nu tittar på konstnärsyrken och de här liksom musik och sådär, där tänkte man de här kreativa, de kommer ju alltid vara säkra, och så är det helt plötsligt där det börjar liksom påverka kanske mest då. Nu säger jag inte återigen att vi inte kommer att ha musiker, att vi inte kommer att ha, men det ändrar ju rollen hela tiden. Och
just nu, vi behöver gå igenom alla de här debatterna kring, liksom, är det här riktig musik egentligen när det är genererat av en AI? Det kan väl inte vara riktig musik. På samma sätt som jag hörde inom Högskolan Halmstads podcast var det väl, när man berättade om när pianot kom, hur det liksom i princip anlystes, för det var inte riktig musik. När man inte kan, när du inte anslår strängarna på harpan med ditt eget finger, då är det ju liksom, det är ju konstgjort, det är inte på riktigt. Mm. Och vi måste gå igenom det där. Och jag tycker ändå på något sätt senaste veckorna, senaste månaden, så många man pratar med använder de här verktygen och har börjat använda dem dagligen, precis som att det är värsta naturliga saken. Att, ja, det är klart jag gör, för jag har ju insett nu hur mycket tid jag sparar. Och än så länge är det nog inte som så att det kanske tar bort några jobb direkt här, utan det är snarare att folk får mer tid till annat och gör andra saker istället. Och kanske, och det behöver inte vara saker man gör på fritiden, utan man höjer sina ambitioner. Höjer nivån. Höjer nivån på kvaliteten. Och, ja. Men det råder nog väldigt, jag tror, en väldig osäkerhet också. Om vi tittar på våra studenter så är det en väldig osäkerhet så här, får jag använda det här verktyget eller inte och vilken omfattning? Men det är ju en sak där vi som lärare då kanske ska vara mer tydliga om ramar och så då. Men den här osäkerheten finns ju inom alla. Alltså vad du än gör. Om du jobbar på ett företag och du helt plötsligt kan använda ChatGPT för att genomföra många av dina uppgifter. Det är ju en ganska stor osäkerhet och kanske en liten rädsla också, för att visade sig att det gick alldeles utmärkt. Då kan ju det kännas lite grann på självkänslan möjligtvis då. Å andra sidan då, är det rimligt att jag gör det? Är det någonting som förväntas? Mm. Jag hade en lunchdiskussion nu med en kollega, och han frågade mig så här, ja, men har du några paper på gång här nu? Och så han hade en liten idé om att vi skulle skriva ihop någonting då. Och han jobbar på ekonomihögskolan, så det, vi tänkte vi gör något pek tillsammans. Ja, visst, här berättade jag lite vad vi har på gång. Jag har ju börjat ändå använda ChatGPT ganska mycket, för det ger en väldigt bra, vad ska man säga, en boilerplate även i mitt eget skrivande som akademiker. Alltså där, och då märker man ju att då rygger han till lite så här och sen, ja, men det är ju fusk. Ja, alltså jo, det kanske det är, sa jag. Det är väl liksom, men det är ju fortfarande jag som skriver texten, och det är jag knådar ju fram den här, och jag kommer ju aldrig komma undan med att någonting lämnas in eller görs som inte är mitt 100% ändå. Men 80% av skrivjobbet kan jag ju faktiskt ha en dator som löser. Och sen så frågade jag honom så här, och bara, men ta ett par stycken vetenskapliga artiklar ifrån din disciplin, lägg dem jämte varandra och sen kollar du på språket. Hur strömlinjeformat är inte språket redan idag? Allting är ju inom vissa akademier. Ta ett engineering paper på vilken som helst. Så ett, så har du en sjukt strukturerad struktur då, liksom en introduction och en metod och så vidare. Och språket, även det är ju väldigt strömlinjeformat. Det är ju, och då har jag har haft en kinesisk doktorand då, och det är ju ganska vanligt då att språket inte är lika bra. Och vad är det första som händer när en kinesisk doktorand som inte kan engelska språket liksom 100%, det kan inte jag heller för det övrigt, men då kommer det tillbaka, du måste ha en proofreading. Och vad händer då? Jo, då får man betala. Då betalar man en proofreading service. Och då sitter en människa i andra änden och skriver om texten, för det är ju i princip det som händer. Du får ju alltså, vad är den konceptuella skillnaden mellan en proofreading service som har funnits i alltid? Jag hade själv proofreading när jag gjorde min avhandling, så hade jag proofreading som hjälpte mig att omarbeta den här texten så den blev mycket bättre. Då hade jag native English speaker, och detta kostade, jag kommer inte ihåg, men det kanske var 15 000 spänn eller något sånt där. Jag betalar inte det ur egen ficka förstås, men det var, vad är skillnaden då med att sitta och jobba med en AI? Så proofreading service, den kan jag ju tänka mig är, ja. Det är lite det vi tog upp tidigare, där många har ju kunnat få hjälp hemma av duktiga föräldrar i skolan.
vara akademiker hemma, men, och många har det inte, men nu kan alla få hjälp hemma istället, och då är det fusk. Mm. Ja, och sen kommer jag tillbaka till det hela tiden som vi pratade om för 2 eller 3 avsnitt ända, när vi pratade om studentperspektivet på plagiarism, och det var ju den här amerikanska studenten som hade skrivit någon artikel om hur hon använder ChatGPT och så då. Och det handlar ju inte om, alltså det finns ingen plagiarism detection i hela världen som kan fånga hur du har använt ChatGPT när du har i din tankeprocess. Alltså så även om du skulle vattenmärka varenda litet ord, vi skulle säga att det skulle lysa rött och vi på något magiskt sätt skulle liksom hitta ett sätt att vattenmärka ordnivå, så att om du tar Ctrl-C, Ctrl-V på ett enda ord så skulle det vara ett AI-flaggat ord, eller jag hårdrar det nu. Mm. Men även om du skulle vara på det sättet, så du skulle kunna skriva din text helt själv och använda AI för allt som var av värde för den här intellektuella, för din sökning av litteratur, för allting. Och det var kanske, och det är det jag tänker är så här, vad är det för värde vi sätter på skrivandet i sig? Alltså skrivandet är ju i vissa discipliner förstås helt centralt, att vi vill klart att man ska kunna skriva och så vidare. Men i många discipliner så är ju skrivandet, och jag pratar ingenjörsdisciplinen, är ju egentligen ett nödvändigt ont för att du ska kunna presentera dina resultat. Mm. Alltså om du jobbar som ingenjör så jobbar du ju inte som författare med att du ska skriva engelsk prosa och du ska liksom kunna fånga en berättelse och kunna skriva, utan det handlar ju om att du på ett kondenserat, kortfattat, bra sätt och vetenskapligt sätt också då ska kunna presentera din metod och dina resultat också. Så skrivandet är ju inte, alltså, och tar vi nog bort, om vi bara tittar, det jag menar är, kritiken här är ju då att om vi nu använder liksom, om debatten handlar om att vi ska kunna fånga att man skriver texten med AI och det landar där, då har vi liksom missat någonting som var kanske ännu mer centralt, för vi kan titta så mycket som helst på den. Och jag vet ju att inom vårt universitet nu så tittar vi ju också på sådana här AI-plagierings detection-grejer och sånt då. Det görs väl på alla, antar jag. Mm. Ja. Precis. Det har hänt mycket denna veckan. Har vi något mer? Förmodligen. Jag skulle då vilja tipsa om en artikel till där. Jag delade den där. Det är en Atlantic-artikel som kom bara för också under veckan här nu då. En ganska lång artikel, så det är en sån här long read-artikel som jag tycker är absolut värd att läsa från början till slut i sin helhet. Och rubriken är The First Year of AI in College Ends in Ruin. Där är rubriken då. Och där there is an arms race on campus and professors are losing. Det är underrubriken. Och jag tycker den här artikeln var mycket food for thought. Alltså jag fick en stor behållning av att läsa den. Jag tror alla som jobbar inom utbildningssektorn får den behållningen. De har intervjuat flera lärare. Nu är det ett amerikanskt perspektiv, men jag skulle vilja säga att det är helt applicerbart på oss i Sverige också. Men också intervjuat många studenter. Så det är flera olika perspektiv med den här. Och det är inte, vad ska man säga, rubriken talar egentligen för att nu har vi gått igenom en termin här nu med AI. Och vi är, som det ser ut nu, så är vi liksom inte beredda på detta inom utbildningsväsendet alls. Utan, ja. Ja, jag kan ta ett citat ifrån artikeln bara där då. AI has already changed the classroom into something I no longer recognize, he told me. In this view, AI isn't a harbinger of the future, but the last straw in a profession that was almost lost already to funding collapse, gun violence, state overreach, economic decay, credentialism, and all the rest. New technology arrives on the grim shore, making schoolwork feel worthless, carried out to turn the crank of a machine rather than for teaching or learning.
What does this teacher plan to do after leaving education, I wonder, and then ask, but I should have known the answer, because what else is there? He is going to design software. Så det är bara, man säger, det var bara ett litet bara. Excerpt. Ja, det var ett litet excerpt i alla fall från den här. Nu kan man säga att gun violence är ett amerikanskt perspektiv då, så det är klart att i USA så har de helt andra problem i utbildningsväsendet än vad vi har i Sverige. Men många, många saker är otroligt liksom läsvärda då. Så den här Atlantic-artikeln tycker jag verkligen att man bör läsa. Mm. Den ger inga klara sanningar och den ger lite olika röster. Men jag tycker att den var väldigt intressant. Du, Fredrik, du tipsade också om, eller du sa här att du hade upptäckt att det var någon som hade tränat en modell på läppläsning. Just det, ja. Ja, det dök upp här i flödet nu när jag faktiskt via Perplexity då. Så jag kommer inte kunna gå in på några större detaljer här nu annat än att jag hittade den här studien. Och då är det Cornell University som har då gjort AI-equipped eyeglasses read silent speech. Men kort sagt då så kan man säga så här att läppläsning, jag menar, det är väl ändå en rätt cool förmåga. Det finns ju människor som är duktiga på att läsa läppar liksom. Jag tänker om man jobbar som spion eller någonting så kanske det är en bra färdighet. Eller om man är döv. Ja, men med tanke på, det är egentligen en rätt kul grej ändå, så att med tanke på hur bra de här modellerna är då på att göra många andra saker, alltså att vi kan nu ta ljud ifrån en hiskelig massa olika språk, alltså 4000 olika språk och bara omvandla det till text. Även om ljudet inte ens är, det är kanske lite kraspigt och lite långt ifrån och så. Men vi kommer ändå lyckas väldigt bra. Om vi nu kan tänka oss att vi människor, i alla fall några som kan detta, på något sätt ändå kan läsa läppar och förstå innebörden av det. Så ja, då kombinera detta med Whisper, läppläsning, och lägga ihop de här modellerna och så då. Så spelar det ingen roll om ljudet försvinner i ett Zoom-samtal, då kommer det transkriberas ändå. Absolut. Eller att kunna spionera på folk om man nu är en kinesisk stat som... Ja, lite otäckt tanke. Transkribera via övervakningskameror i samhället allt som sägs. Ja. Så det dyker ju upp en del intressanta och till viss del läskiga grejer då. Men det finns ju inga... Det finns inga gränser på något sätt vad den här tekniken. Vi kommer nog se grejer som är fantastiskt coola i framtiden här, gissar jag. Yolo NAS, det pratade du om, Johan, lite där. Jag har inte hunnit svara den, men... Bildigenkänning för flera objekt i realtid. Kunna detektera ganska i kaosiga scener, kunna detektera och följa objekt och räkna objekt och sådär. Det hade varit kul att, vi har ju lite sådana experiment på gång, Fredrik, så att det hade varit kul att testa och sätta upp det där. Vi får se. Ska vi göra lite reklam för ett evenemang som du brukar köra här, eller vi kör, ska jag väl säga. Ja, den 21 juni, va? Ja. Där. Anders, du får också vara med om du vill. Jag har hållit i piskan. Ja, precis. Ja. Anders har inte varit med i det här tidigare, men du är välkommen. Ja. Vad är det jag refererar till, Fredrik? Ja, just det. Vi har haft under några år här då, så vi har haft en sommarkurs inom tillämpad IoT, Applied IoT. Och under den här sommarkursen, vi har haft en hiskelig massa studenter, och det här är en internationell sommarkurs. Jättekul. Är det. Och vi brukar hitta på lite roliga saker, för det är en sommarkurs, och då tänker vi att nu kan vi alltid liksom ta ut svängarna lite grann. Vi gör saker som är onödiga, saker som inte är nödvändigt för undervisning och så vidare. Vi gör saker bara för att vi tycker det är kul. Det gör vi kanske annars också, men här gör vi det verkligen. Mm. Och då, jag vet inte riktigt, jag tror att idén från första början kom från den stora älgvandringen. Just jag tyckte så här, att överhuvudtaget man kan ha ett tv-program som filmar en skog där det dyker upp en älg någon gång ibland, är ju rätt häftig. Och det är ändå folk som tittar på detta. Så jag tänkte att man skulle ha den stora älgvandringen, men att göra detta på ett campus. Och att man kanske då följer
en hel dag när vi har ett lärarteam som jobbar med en kurs. Det var lite det som var tanken från början då. Tanken var att det skulle vara lite tråkigt och lite så här långsamt och så då. Mm. Någon sitter där och kollar in i skärmen i en halvtimme och så. Men det har ju inte blivit så, utan det har ju blivit någonting annat. Men det vi har gjort i alla fall, det är ju en livestream som vi kommer köra i 12 timmar. Och det kommer vara live. Vi kommer ha ett helt filmteam med, för nu har vi byggt upp en ganska stor bas. Vi har många filmare med. Vi har i år kanske till och med lite riktiga medieproducenter med och inte bara studenter. Vi lägger in en hisklig massa material från den här dagen. Det kommer att bli en AI-föreläsning av mig eller Johan eller och mig och Johan. Vi får se. Men på en pub på kvällen. Det är väl så vi har tänkt. Det kommer också vara lite intervjuer av lite olika folk. Det kommer vara projekt med IoT, 3D-printing och så vidare. Allt sånt vi tycker är roligt som kommer hända under en hel dag. Vi kommer åka lite färja och vi kommer hitta på lite saker. Någon kommer säkert att bada. Vi kommer bada också, för det har vi alltid gjort, så det gör vi igen. Lite naket, eller lagom naket för att kunna inte bli bannad på YouTube. Så det kommer vi göra, och det är den 21 juni. Mm. Och vi kommer också att göra ett poddavsnitt. Så då har du ju faktiskt en anledning att vara med då, Anders. Då kommer vi faktiskt göra ett poddavsnitt från den dagen. Alltså det kommer bli meta då, för det kommer ju också vara en inspelning på YouTube när vi gör poddavsnittet före och efter och ena med andra. Och vi kommer då låna en riktig poddstudio till skillnad från när vi sitter nu då i varsitt kontor. Så detta kommer hända under den 21 juni då. Och då har vi faktiskt också våran, det kan man ju ändå outa här nu, jag hoppas att det inte blir någon avbokning eller så då, men han har tackat ja i alla fall, våran rektor med. Och såklart så ville han prata AI också. Så det kanske blir, kanske kan det bli en del av podden, vi får se. Vi kanske kan ha med honom som gäst i podden och köra det som en grej då. Och prata AI och akademi med våran rektor. Mm. Den idén fick jag nu, så att det är inte alls säkert att det blir så. Men. Och saken är här att det här är ju fortfarande ett ganska kreativt projekt. Så det kommer komma till saker, det kommer hända saker. Det kommer att vara, boka in. Det är kul om man sitter och jobbar, har den där. Då kan ni ha en YouTube-spelare uppe, så har ni sällskap under hela dagen där. Så att, det kan ju vara kul. Ja, ni, och jag länkar följa oss i alla fall. Ja, jag länkar i show notes här nere så att ni hittar länken dit, men det är på samma ställe som de här Teknikakademi i alla fall för tillfället ligger på YouTube, så att det kommer att vara YouTube på den, det eventet. I övrigt så är det ju faktiskt som så att det här är, om vi pratar undervisning inom högre utbildning, så är det väl förmodligen för de flesta universitet och högskolor sista veckan på terminen här nu innan eventuella sommarkurser drar igång och sådär. Och vi ska hålla lite examensceremoni här på Kalmar slott på torsdag. Och ja, sen får vi ju se, sen är det helt plötsligt sommar, men jag vet inte, vi har inte synkat detta, men vi kör väl på fram till midsommar i alla fall, va? Eller vad tror ni? Det här, sen får vi se, vi har lite planer för sommaren, men det kanske kräver en vinkväll eller två framför någon grill eller någonting sånt där för oss att planera ihop vad vi ska, hur vi ska ta det här framåt sen, både i sommar och i höst, så det får vi väl se. Som vanligt har det varit spännande att få prata av den här veckan med er. Det har hänt massvis med fler grejer, givetvis. Fortsätt att tipsa oss i vår Discord-kanal som vi numera heter AI-utbildning, som vi delar med lite andra. Och vi försöker fånga upp det som dyker upp där, helt enkelt, och lyfta vidare det här, det vi tycker är intressant. Vi har flera gäster på gång, så det kommer säkert att komma lite bonusavsnitt insprängda under veckorna här framöver, men vi försöker ju hålla de här måndagarna då till inspelning i den här trion. Om ni gillar vad ni lyssnar på, prenumerera på podden i valfri poddspelare och ge gärna någon tumme upp eller någon stjärna, eller gärna fler stjärnor om ni känner för det, om det är den möjligheten man har, för det är alltid uppskattat. Och med det så vill vi önska er allihopa en fantastiskt trevligt fortsatt vecka. Ha det bra! Hej! Hej! Hej då!